Billig. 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 Vanligtvis. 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 Ingång. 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 Förklara. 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 Måste. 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 Generad. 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 Mot. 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 Marsch. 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 Hungrig. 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 Dagligen. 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 Billig. Billig. Vanligtvis. Vanligtvis. Ingång. Ingång. Förklara. Förklara. Måste. Måste. Generad. Generad. Mot. Mot. Marsch. Marsch. Hungrig. Hungrig. Dagligen. Dagligen. Trevlig. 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 Rädsla. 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 Privat. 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 Flitig. Flitig. Flitig.
flitig, önskar, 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 växa, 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 hitta, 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 bygga, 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 bygga. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Vem som helst. Rusa. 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 Trevlig. Trevlig. Rädsla. Rädsla. Privat. Privat. Flitig. Flitig. Önskar. Önskar. Växa. Växa. Hitta. Hitta. Bygga. Bygga. Vem som helst. Vem som helst. Rusa. Rusa. Hav. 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 Strejk. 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 Tjuv. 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 Kontanter. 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 Mest. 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 Perfekt. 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 Följ. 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 Film. Film.
Film. Film. Bära. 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 Unge. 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 Hav. Hav. Strejk. Strejk. Tjuv. Tjuv. Kontanter. Kontanter. Mest. Mest. Perfekt. Perfekt. Följ. Följ. Film. Film. Bära. Bära. Unge. Unge. Övergångsställe. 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 Nervös. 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 Flytta. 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 Skrika. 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 Spridning. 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 Införa. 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 Fred. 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 Utländsk. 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 Förstå. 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 Strand. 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 Övergångsställe. Övergångsställe. Nervös. Nervös. Flytta.
flytta, skrika, skrika, spridning, spridning, införa, införa, fred, fred, utländsk, utländsk, förstå, förstå, strand, strand, se, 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 andra, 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 nysa, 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 känna till, känna till, känna till, känna till, klot, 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 tillåta, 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 tå, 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 förmån, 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 historia, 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 fröken, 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 se, se, andra, andra, nysa, nysa, känna till, känna till, klot, klot, tillåta, tillåta, tå, tå, förmån, förmån, historia, historia, fröken, fröken,
Duktig. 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 Publik. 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 Palats. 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 Ung. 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 Detta. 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 Vilja. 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 Viktig. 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 Fasten. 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 Tunga. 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 Universitet. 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 Duktig. Duktig. Publik. Publik. Palats. Palats. Ung. Ung. Detta. Detta. Vilja. Vilja. Viktig. Viktig. Fasten. Fasten. Tunga. Tunga. Universitet. Universitet. Vandring. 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 Metall. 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 Rymden. Rymden. Rymden.
Rymden. Föredra. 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 Utanför. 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 Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Tecknad serie. Hammare. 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 En. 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 Kära. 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 Vandring. Vandring. Tvätt. Tvätt. Metall. Metall. Rymden. Rymden. Föredra. Föredra. Utanför. Utanför. Tecknad serie. Tecknad serie. Hammare. Hammare. En. En. Kära. Kära. Föra. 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 Ont. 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 Antingen. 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 Gone. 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 Dåtid. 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 Arg. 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 Betyda. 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 Kommer. Kommer.
kommer, kommer, hantera, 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 annan, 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 föra, föra, ont, ont, antingen, antingen, gone, gone, dåtid, dåtid, arg, arg, betyda, betyda, kommer, kommer, hantera, hantera, annan, annan, snart, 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 jordnöt, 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 funde, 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 blyg, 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 ögonblick, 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 cirkel, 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 önskan, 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 ljuv, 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 fält, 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 mörk, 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 snart, snart, jordnöt, jordnöt, funde,
Funde. Blyg. Blyg. Ögonblick. Ögonblick. Cirkel. Cirkel. Önskan. Önskan. Ljuv. Ljuv. Fält. Fält. Mörk. Mörk. Vetenskap. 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 Tung. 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 Dubbel. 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 Försiktig. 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 Schema. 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 Ensam. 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 Par. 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 Djungel. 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 Skjuta. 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 Känd. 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 Vetenskap. Vetenskap. Tung. Tung. Dubbel. Dubbel. Försiktig. Försiktig. Schema. Schema. Ensam. Ensam. Par. Par. Djungel. Djungel. Skjuta. Skjuta. Känd. Känd.
Berättelse. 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 Problem. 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 Pengar. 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 Hata. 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 Jobb. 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 Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Bild. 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 Delta i. Delta i. Delta i. Delta i. Stå. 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 Elev. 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 Berättelse. Berättelse. Problem. Problem. Pengar. Pengar. Hata. Hata. Jobb. Jobb. Be om ursäkt. Be om ursäkt. Bild. Bild. Delta i. Delta i. Stå. Stå. Elev. Elev. Galen. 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 Vinnare. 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 Excitera. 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 Säga. Säga. Säga.
säga. Orsak. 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 Reparera. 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 Dikt. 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 Kram. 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 Steg. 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 Någonsin. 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 Galen. Galen. Vinnare. Vinnare. Excitera. Excitera. Säga. Säga. Orsak. Orsak. Reparera. Reparera. Dikt. Dikt. Kram. Kram. Steg. Steg. Någonsin. Någonsin. Klättra. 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 Datum. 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 Utbyta. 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 Mod. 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 Spendera. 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 Begränsa. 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 Endast. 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 Läsa. Läsa.
Läsa. Läsa. Tidning. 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 Perubert. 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 Klättra. Klättra. Datum. Datum. Utbyta. Utbyta. Mod. Mod. Spendera. Spendera. Begränsa. Begränsa. Endast. Endast. Läsa. Läsa. Tidning. Tidning. Perubert. Perubert. Semester. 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 Salt. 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 Passera. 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 Skatt. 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 Sjukhus. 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 Smärta. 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 Arbete. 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 Samla. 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 Lugna. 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 Snälla du. Snälla du. Snälla du. Snälla du. Semester. Semester. Salt. Salt. Passera.
Passera. Skatt. Skatt. Sjukhus. Sjukhus. Smärta. Smärta. Arbete. Arbete. Samla. Samla. Lugna. Lugna. Snälla du. Snälla du. Rädd. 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 Vana. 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 Höja. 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 Basketboll. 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 Omfattande. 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 Vår. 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 Bad. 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 Dölj. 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 Solig. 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 Magont. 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 Rädd. Rädd. Vana. Vana. Höja. Höja. Basketboll. Basketboll. Omfattande. Omfattande. Vår. Vår. Bad. Bad. Dölj. Dölj. Solig. Solig. Magont. Magont.
Plocka. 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 Mäta. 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 Bakom. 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 Klass. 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 Traditionell. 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 Mellan. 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 Tur. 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 Låna. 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 Fortfarande. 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 Lägga. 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 Plocka. Plocka. Mäta. Mäta. Bakom. Bakom. Klass. Klass. Traditionell. Traditionell. Mellan. Mellan. Tur. Tur. Låna. Låna. Fortfarande. Fortfarande. Lägga. Lägga. Tillräckligt. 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 Undra. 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 Klaga. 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 Fira. Fira. Fira.
Fyra. Kort. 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 Spika. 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 Kust. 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 Komisk. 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 Ingen. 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 Packa. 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 Tillräckligt. Tillräckligt. Undra. Undra. Klaga. Klaga. Fyra. Fyra. Kort. Kort. Spika. Spika. Kust. Kust. Komisk. Komisk. Ingen. Ingen. Packa. Packa. Åttonde. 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 Bland. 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 Rörelse. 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 Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Ha sönder. Få. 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 Lyckönskan. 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 Förvirra. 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 Blod. Blod.
Blod. Blod. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Vägg. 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 Åttonde. Åttonde. Bland. Bland. Rörelse. Rörelse. Ha sönder. Ha sönder. Få. Få. Lyckönskan. Lyckönskan. Förvirra. Förvirra. Blod. Blod. Lämna tillbaka. Lämna tillbaka. Vägg. Vägg. Grov. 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 Uppskatta. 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 Upprörd. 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 Något. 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 Examen. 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 Motsatt. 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 Tal. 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 Sopa. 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 Välja. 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 Grotta. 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 Grov. Grov. Uppskatta. Uppskatta. Upprörd.
Upprörd. Något. Något. Examen. Examen. Motsatt. Motsatt. Tal. Tal. Sopa. Sopa. Välja. Välja. Grotta. Grotta. Gräs. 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 Tur. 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 Så. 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 Uttrycka. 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 Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Glömma bort. Favorit. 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 Behöver. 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 Tallrik. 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 Nästuk. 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 Ämne. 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 Gräs. Gräs. Tur. Tur. Så. Så. Uttrycka. Uttrycka. Glömma bort. Glömma bort. Favorit. Favorit. Behöver. Behöver. Tallrik. Tallrik. Nästuk. Nästuk. Ämne. Ämne.
V. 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 Vars. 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 Fel. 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 Vård. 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 Olika. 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 Repa. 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 Verka. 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 Bättre. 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 Korkad. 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 Stånd. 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 V. V. Vars. Vars. Fel. Fel. Vård. Vård. Olika. Olika. Repa. Repa. Verka. Verka. Bättre. Bättre. Korkad. Korkad. Stånd. Stånd. Bekväm. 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 Tryck. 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 Bra. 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 Ansluta sig. Ansluta sig. Ansluta sig.
Ansluta sig. Sten. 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 Århundrade. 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 Spindel. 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 Snabbt. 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 Resa. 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 Tjäna. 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 Bekväm. Bekväm. Tryck. Tryck. Bra. Bra. Ansluta sig. Ansluta sig. Sten. Sten. Århundrade. Århundrade. Spindel. Spindel. Snabbt. Snabbt. Resa. Resa. Tjäna. Tjäna. Sådan. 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 Läsa. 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 Nämna. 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 Gym. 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 Fortsätta. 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 Mening. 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 Innehålla. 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 Ganska. Ganska.
Ganska. Ganska. Maskin. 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 Låt. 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 Sådan. Sådan. Läsa. Läsa. Nämna. Nämna. Gym. Gym. Fortsätta. Fortsätta. Mening. Mening. Innehålla. Innehålla. Ganska. Ganska. Maskin. Maskin. Låt. Låt. Granne. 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 Ingenjör. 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 Varg. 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 Ljus. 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 Lopp. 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 Medicin. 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 Sova. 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 Populär. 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 Helikopter. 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 Dött. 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 Granne. Granne. Ingenjör. Ingenjör. Varg.
Varg. Ljus. Ljus. Lopp. Lopp. Medicin. Medicin. Sova. Sova. Populär. Populär. Helikopter. Helikopter. Dött. Dött. Räkna. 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 Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Mycket liten. Teater. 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 Ängel. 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 Liv. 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 Varje. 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 Förlåta. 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 Farlig. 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 Oförskämd. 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 Dela upp. Dela upp. Dela upp. Dela upp. Räkna. Räkna. Mycket liten. Mycket liten. Teater. Teater. Ängel. Ängel. Liv. Liv. Varje. Varje. Förlåta. Förlåta. Farlig. Farlig. Oförskämd. Oförskämd. Dela upp. Dela upp.
Om. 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 Spara. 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 Spricka. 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 Ingenting. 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 Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Ha kvar. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Skaffa sig. Vad. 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 Tror. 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 By. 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 Offentlig. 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 Om. Om. Spara. Spara. Spricka. Spricka. Ingenting. Ingenting. Ha kvar. Ha kvar. Skaffa sig. Skaffa sig. Vad. Vad. Tror. Tror. By. By. Offentlig. Offentlig. Riva. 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 Aldrig. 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 Tillsammans. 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 Också. Också. Också.
också. Fylla. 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 Tro. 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 Krona. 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 Blockera. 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 Maj. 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 Halv. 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 Riva. Riva. Aldrig. Aldrig. Tillsammans. Tillsammans. Också. Också. Fylla. Fylla. Tro. Tro. Krona. Krona. Blockera. Blockera. Maj. Maj. Halv. Halv. Sjö. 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 Dessa. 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 Golv. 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 Klart. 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 Argumentera. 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 Förvänta. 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 Dator. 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 Stad. Stad.
Stad. Stad. Mitten. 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 Allmän. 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 Sjö. Sjö. Dessa. Dessa. Golv. Golv. Klart. Klart. Argumentera. Argumentera. Förvänta. Förvänta. Dator. Dator. Stad. Stad. Mitten. Mitten. Allmän. Allmän. Kinesisk. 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 Företag. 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 Hoppa. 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 Ytterligare. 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 Feber. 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 Mirakel. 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 Både. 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 Konstig. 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 Mål. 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 Ge. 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 Kinesisk. Kinesisk. Företag. Företag. Hoppa.
Hoppa. Ytterligare. Ytterligare. Feber. Feber. Mirakel. Mirakel. Både. Både. Konstig. Konstig. Mål. Mål. Ge. Ge. En gång. En gång. En gång. En gång. Kök. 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 Ignorera. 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 Bit. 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 Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Lägga märke till. Som. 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 Olycka. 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 Även. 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 Användbar. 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 Först. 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 En gång. En gång. Kök. Kök. Ignorera. Ignorera. Bit. Bit. Lägga märke till. Lägga märke till. Som. Som. Olycka. Olycka. Även. Även. Användbar. Användbar. Först. Först.
Form. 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 Jord. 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 Sätt. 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 Korrekt. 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 Dålig. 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 Här. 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 Massa. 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 Tyst. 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 Ofta. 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 Tandkräm. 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 Form. Form. Jord. Jord. Sätt. Sätt. Korrekt. Korrekt. Dålig. Dålig. Här. Här. Massa. Massa. Tyst. Tyst. Ofta. Ofta. Tandkräm. Tandkräm. Eftersom. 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 Tillhöra. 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 Slott. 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 Vänta. Vänta. Vänta.
Vänta. Fruktansvärd. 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 Skörda. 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 Tandverk. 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 Skynda. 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 Försäljning. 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 Värdefulla. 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 Eftersom. Eftersom. Tillhöra. Tillhöra. Slott. Slott. Vänta. Vänta. Fruktansvärd. Fruktansvärd. Skörda. Skörda. Tandverk. Tandverk. Skynda. Skynda. Försäljning. Försäljning. Värdefulla. Värdefulla. Dra. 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 Tidigt. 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 Skillnad. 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 Rik. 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 Ovan. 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 Lyssna. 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 Några. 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 Skylt. Skylt.
skylt, skylt, under, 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 under. Garderob, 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 dra, dra, tidigt, tidigt. Skillnad, skillnad, rik, rik, ovan, ovan, lyssna, lyssna. Några, några, skylt, skylt, under, under, garderob, garderob. Tillförsel, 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 tillförsel. Matvaror, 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 matvaror. Kvalitet, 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 kvalitet. Intressant, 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 intressant. Typ, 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 typ. Huvudstaden, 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 huvudstaden. Postkontor, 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 postkontor. Högljudd, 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 högljudd. Storlek, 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 storlek. Respekt, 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 respekt. Tillförsel, tillförsel, matvaror, matvaror, kvalitet,
Kvalitet. Intressant. Intressant. Typ. Typ. Huvudstaden. Huvudstaden. Postkontor. Postkontor. Högljudd. Högljudd. Storlek. Storlek. Respekt. Respekt. Insekt. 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 Höra. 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 Öva. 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 Stiga på. Stiga på. Stiga på. Stiga på. Yr. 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 Utsökt. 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 Slips. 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 Makt. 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 Låta. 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 Fjärde. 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 Insekt. Insekt. Höra. Höra. Öva. Öva. Stiga på. Stiga på. Yr. Yr. Utsökt. Utsökt. Slips. Slips. Makt. Makt. Låta. Låta. Fjärde. Fjärde.
Olja. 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 Gåva. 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 Kapten. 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 Utan. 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 Potatis. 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 Någonstans. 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 Lära. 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 Blåsa. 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 Egen. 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 Kopia. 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 Olja. Olja. Gåva. Gåva. Kapten. Kapten. Utan. Utan. Potatis. Potatis. Någonstans. Någonstans. Lära. Lära. Blåsa. Blåsa. Egen. Egen. Kopia. Kopia. Ärliga. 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 Därför att. Därför att. Därför att. Därför att. För. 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 Hålla med. Hålla med. Hålla med.
Hålla med. Skall. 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 Hosta. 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 Lim. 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 Verklig. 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 Högskola. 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 Hylla. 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 Ärliga. Ärliga. Därför att. Därför att. För. För. Hålla med. Hålla med. Skall. Skall. Hosta. Hosta. Lim. Lim. Verklig. Verklig. Högskola. Högskola. Hylla. Hylla. Förtroende. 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 Vaken. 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 Vägra. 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 Dubbelt. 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 Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Bortsett från. Linje. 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 Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Om inte att göra. Badrum. Badrum.
Badrum. Badrum. Sinne. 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 Fjärdedel. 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 Förtroende. Förtroende. Vaken. Vaken. Vägra. Vägra. Dubbelt. Dubbelt. Bortsett från. Bortsett från. Linje. Linje. Om inte att göra. Om inte att göra. Badrum. Badrum. Sinne. Sinne. Fjärdedel. Fjärdedel. Ö. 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 Högt. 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 Glans. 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 Skapa. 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 Ambulans. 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 Kasta. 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 Bubbla. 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 Annorlunda. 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 Paraply. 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 Slät. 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 Ö. Ö. Högt. Högt. Glans.
Glans. Skapa. Skapa. Ambulans. Ambulans. Kasta. Kasta. Bubbla. Bubbla. Annorlunda. Annorlunda. Paraply. Paraply. Slät. Slät. Tabell. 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 Språk. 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 Huvudvärk. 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 Vänlig. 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 Flera. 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 Spela in. Spela in. Spela in. Spela in. Himmel. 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 Elfte. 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 Vissa. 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 Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Ha på sig. Tabell. Tabell. Språk. Språk. Huvudvärk. Huvudvärk. Vänlig. Vänlig. Flera. Flera. Spela in. Spela in. Himmel. Himmel. Elfte. Elfte. Vissa. Vissa. Ha på sig. Ha på sig.
Redan. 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 Svår. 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 Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Skulle kunna. Choklad. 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 Bita. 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 Varför? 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 Runt. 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 Sylt. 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 Säck. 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 Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Dela med sig. Redan. Redan. Svår. Svår. Skulle kunna. Skulle kunna. Choklad. Choklad. Bita. Bita. Varför? Varför? Runt. Runt. Sylt. Sylt. Säck. Säck. Dela med sig. Dela med sig. Återställa. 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 Genom. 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 Inuti. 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 Marknadsföra. Marknadsföra. Marknadsföra.
Marknadsföra. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Gifta sig. Sitta. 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 Trött. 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 Ordbok. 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 Handla om. Handla om. Handla om. Handla om. Bredvid. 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 Återställa. Återställa. Genom. Genom. Inuti. Inuti. Marknadsföra. Marknadsföra. Gifta sig. Gifta sig. Sitta. Sitta. Trött. Trött. Ordbok. Ordbok. Handla om. Handla om. Bredvid. Bredvid. Fly. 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 Smak. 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 Damm. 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 Pris. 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 Segla. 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 Sjätte. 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 Hårkan. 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 Förlåtelse. Förlåtelse.
Förlåtelse. Förlåtelse. Krypa. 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 Bli. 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 Fly. Fly. Smak. Smak. Damm. Damm. Pris. Pris. Segla. Segla. Sjätte. Sjätte. Hårkan. Hårkan. Förlåtelse. Förlåtelse. Krypa. Krypa. Bli. Bli.